Först ut, Eva Jumatate! Minnesmästare Marvin! Och Micke Holm! En av de här tre kommer alltså att vinna Talang och gå härifrån med 500 000 kronor. Det ska bli oerhört spännande att se hur det här slutar. Med nervösa steg kliver de såklart upp på scenen. För nu är de en på tre att det händer här. Vår kära jury sitter här och är säkert minst lika nervösa, höll jag på att säga. Alexander, vad tänker du när du ser topp tre? Ja, det är ju tre golden buzzers. Ja. En hyllning till dig, alltså, helt enkelt. Nej, men ni är fantastiska alla tre. Alltså det är jättesvårt. Det går då liksom inte. Alla tre har sina kvaliteter och har gjort en fantastisk resa i det här programmet. Jag älskar alla tre. Det är fantastiskt. Bianca, vad känner du just nu? Oh, jag känner bara glädje och lycka. Alltså jag är så stolt över er alla tre. Och jag är så nervös över vem som ska vinna. Men ni alla är värda vinnare, alltså verkligen. Lägg idag får du ta det på engelska till och med. Berätta vad du känner. Yeah, vad betyder det där? Say what it means. I've been practicing svenska hela natt. I can't say what this is like to see all three of you standing up there. It is like a dream come true. You're all so wonderful. All of you. David. Nej, men det är bara att konstatera att den här trion visar ju hur otroligt mycket talang vi har i det här landet. Ja, det är inte annat än att man är väldigt, väldigt stolt när man ser de här tre som står här just nu. Och nu är det dags, hörni. Sverige, vi har ett resultat. Den som vinner Talang 2019 och en halv miljon kronor är... Micke Holm! Micke, du har vunnit Talang. Berätta vad du känner. Oj, oj, oj. Vad känslor. Oj, oj, oj. Jag har egentligen inte så mycket att säga. Jag är fantastiskt glad. Fantastiskt glad. Här kommer Samir med checken. Varsågod, mannen. Du har vunnit en halv miljon. Kung är du. Ja, jävlar. Ja. Ja, som ni säger i Norrland. Ja, precis. Nej, det är... Berätta, vad vill du säga till dina barn? Alltså, det är inte så dumt ändå att ta chansen att testa saker. Nej. Go for it, säger jag bara. Och ni tyckte det var lite pinsamt när du sökte första gången. Nu är det inte pinsamt längre. Nej, jag tror inte de tycker att det är pinsamt längre. Det tror inte jag heller. Du, Micke, berätta vad det här betyder för dig som person. Ja, men det här betyder jättemycket för mig. Det är en inre... Eller en jättestor bekräftelse. Både, jag har svårt att sätta ord på det. Men, ja, men du behöver inte göra det. På något sätt så bekräftade det jag har hört i många år. Men inte kunnat ta till mig. Att jag, Micke, kan. Stort grattis. Ja, tack. Vinnare av Talang, Micke Holm! Ja.